säkert, men inte nu. Snälla, jag behöver din hjälp. Jag måste få veta hur jag frigör mig från havet och hittar hem. Det kan du inte. Det här är ditt hem nu. Nej, det måste finnas ett sätt. Du har blivit ett med havet. Det kan du inte ändra på. Havet är kopplat till dig, till din inre kärna, till dina elementkrafter. Varför är du så ledsen? Du har ju allt. Du är evig och oändlig. Du är ett hav fullt av under och liv. Din förra kropp är en liten och bräcklig sak. Varför vill du tillbaka till den? För att Jay och Kai och Mr. Wu och alla mina vänner finns där. Jag kan aldrig bli lycklig här. Och jag är rädd för att om jag stannar här längre så börjar jag glömma igen. Glömma vem jag är. Vem jag var. Jag beklagar, Nia. Men havet är kopplat till dina elementkrafter. Och det finns inget sätt att bli av med dem. Mina krafter? Ja, de är kopplade till självaste kärnan av ditt väsen. Om jag kan bli av med mina krafter på något sätt, kan jag frigöra mig från havet då? Kanske. Jag vet inte. Men det finns inget sätt att ändra på vad du är. Du är dina krafter. Utan dem, vad vore du då? Det var min största skräck. Att förlora mina krafter. Att bli vanlig. Men det är det inte längre. Är det inte? Vad är det då? Att förlora mina vänner. Om jag måste offra mina krafter för att kunna vara med dem igen, så tänker jag hitta ett sätt. Men, oj! Tack! Tack för allt! Men jag måste sticka nu. Vart då? Hem. Lycka till, Nia.